Gör fler skratt på min våg än jag har på min. Klicka på OK. Gör snyggt jobbat. Jo! Jo! Gör fler skratt på min våg. Snyggt jobbat. Gör färre skratt. Bra gjort. Ta en titt. Mycket. Mycket. Fint. Ta en titt på det. Du är bra på det här. Gör fler skratt. Gör fler. Det där. Det är fint. Snyggt. Jobbat. Snyggt jobbat, snyggt jobbat kompis. Gör fler skratt. Gör fler skratt. Super. Super. Gör färre skratt. Snyggt jobbat. Tjoho! Gör fler skratt. Snyggt jobbat. Gör färre skratt. Perfekt. Yippie! Yippie! Gör fler skratt. Sju. Gör fler. Du är bra på det här. Yippie! Yippie! Gör färre. Mycket. Bra jobbat. Gör färre. Mycket. Mycket. Bra. Gör färre. Mycket. Bra jobbat. Jo! Jo! Gör färre skratt. Mycket. Mycket. Fint. Ta en titt på dem. Snyggt. Jobbat. Ta en titt på det. Snyggt. Jobbat. Gör fler skratt på min våg. Du är bra på det här. Hejsan. Hej. Gör färre. Bra gjort. Jag har lika många skratt på mig. Snyggt jobbat.
Jag har lika många skratt. Alldeles rätt. Snyggt jobbat, kompis. Jag är lika. Snyggt jobbat. Jag är lika många skratt. Super. Super. Okej. Okej. Jag är lika många skratt. Super. Super. Okej. Okej. Jag har lika många skratt på min våg som jag har på min. I should probably leave, right? You got me buzzing like a streetlight. And I've been trying to put it behind. But can't deny we got a real fight. Jag har lika många skratt på min våg som jag har på min. Klicka på okej. Nu är du klar. Snyggt. Jobbat. Jag lika många. Mycket. Mycket. Bra. Jag lika. Jag lika många. Det där är. Mycket. Mycket. Bra. Jag lika. Snyggt jobbat. Okej. Okej. Jag lika. Snyggt jobbat. Jag lika. Mycket. Bra jobbat. Tjoho! Jag har lika många skratt. Snyggt jobbat. Tjoho! Ta en titt. Hennes våg. Super. Super. Hejsan. Hej. Ta en titt. Perfekt. Ta en. Alldeles rätt. Det är fler skratt på min. Snyggt. Jobbat. Jag färre skratt. Du är bra på det här. Ta en titt. Alldeles rätt. Ta en titt på de här två vågarna. Klicka på den sida som har flest skratt.